Hej, det är Elise. Idag hade jag tänkt svara på era frågor som jag bad er skriva för ett tag sedan på Instagram. Jag kommer göra lite som Hailey, att jag kommer levla min häst medans, för jag tycker det är lite sådär. Alltså, då får jag två saker gjorda samtidigt. Den första frågan är från Monica Riverbard. Om du skulle ägt SD, vad skulle du gjort? Jag hade antingen förstört för dem, eller så hade jag gått ur gruppen. Men om du menar Sneaky Dragons och inte SD, så hade jag inte gjort det så mycket annorlunda mot vad Sture har för liksom system. För alltså, den är bra, den är stabil, den är liksom. Ja, men, och sen alltså, jag gillar att de har åldersgräns, för det finns många yngre som inte vet hur man ska hantera andra människor och deras känslor, och de kan inte ta liksom, om man ber dem att sluta så blir de jättekaxiga. Och nej, fy, då är jag hellre med personer närmare min egen ålder. Hon frågar också, vem har du kommit närmst i klubben med? Tror jag hon skulle skriva, men hon skickade kanske lite fort. Jag skulle säga att jag det låter kanske konstigt, men jag har mer en ytlig vänskap med alla, eftersom jag inte redigt har lärt känna alla så. Jag kommer överens med alla. Så jag skulle anse att jag kommit alla ganska nära, förutom de som inte är så jätteaktiva längre, men de har ju säkert sina anledningar. Jag menar, SSO är ju bara ett spel, och om man måste göra någonting alltså i verkligheten, så att säga, då ska man ju självklart göra det. Man ska ju inte liksom prioritera ett spel, även att man älskar människorna i det och klubben och sådär. Stitch are based. Har du planerat slash har en YouTube-kanal? Ja, annars hade jag nog inte bett er skriva frågor. Eller det kanske jag hade. Ja, vilket riktigt svar, förlåt. Det jag menar är att det hade varit jobbigt att svara på alla era frågor, alltså på Instagram, och sen få svar från allihopa. Liksom, åh tack, kan du även svara på det här? Istället så skickar ni frågorna när jag svarar muntligt. Och så. Jag är jättedålig på att förklara saker, det kommer ni säkert märka. Ashley Finett frågar, bada i någons spya eller bada i någons avföring? Det är så likt att ställa sådana här frågor, hör du. Alltså, spya har ju magsyra och skit. Alltså, det är ju frätt ju. Är lite inget av det. Om jag är tvungen att doppa fötterna i någonting av det, så hade jag valt avföring. Tyra frågar, favorithäst? Jag antar att du menar på SSO. Och min favorithäst är Athena. Hon är en av mina, eller hon är min finaste häst. Även att modellen är lite wonky. Så, alltså färgerna och ögonen och jag hatar den här banan. Men jag är inte som Hailey och liksom hashtag våga vägra kanintävlingen. Jag ska ha all XP there is. Annars kommer man ingenstans i livet. Inte för att jag inte kommer någonstans i livet. Alltså, molnet SSO. Springa lopp på SSO resten av ditt liv. Eller springa tävlingar på AO, Alicia Online, resten av ditt liv. SSO, andra dagar i veckan. Man kan variera hästar, outfits och det är lite fler lopp och springa. Alltså, vill man inte göra ridhuset så behöver man inte det. Vill man inte göra gårdgrejerna så behöver man inte göra det. Medan i Alicia så typ, ja, jag vet inte hur många banor det är, men det är inte lika många och varierande. Jag menar, här behöver man inte hoppa, utan man ska bara svänga. Plus att jag tycker Star Stable är roligare än Alicia, för det känns inte, alltså det är inget spel för mig, men jag spelar det då och då. Jag tänkte jag får säga ditt namn. IRL så är det tre stycken, det är Fjording, Clydesdale och Svenskt Halvblod. Nordsvensk gillar också, fast om jag bara får välja en så blir det nog Clydesdale, för de är så, de har otroligt fina färger, de har fluffiga hovar, de har bra lynne, alltså lugnt humör. Stora kraftiga hästar, det gillar jag. Jag är inte så här jättemycket för arabiska fullblod och fullblod överhuvudtaget. Och nu ser jag inte att de hästarna är fula,
Utan jag säger bara att jag personligen är mer för liksom nordsvensk, fjording, Clydesdaleshire, sådana hästar. Of course, Pommes skriver PS, eller pst. Du får säga mitt namn. Vilka är dina favoritskor nu på vintern? Men i IRL så har jag ett par röda kängor. Gud, jag är inte alls lika varm på det här som Helia. kommer du åka skidor något nu i vinter, så får vart och när? Jag kommer nog inte åka skidor, för jag har aldrig gjort det. Jag tror inte jag kommer göra det någon gång heller. Men om jag hade gjort det hade jag nog åkt. Ja, vad finns det för bra ställen att åka till? Jag har ingen aning om vart man kan åka skidor där jag bor. Man får nog åka i 2 timmar för att komma någonstans. I vilket landskap bor du i och vart skulle du helst av allt vilja bo? I vilket landskap? Jag bor i Småland. Jag har inte så stark brytning på småländska, men ibland... ibland ploppar den fram, speciellt när jag blir upprörd. Och vart skulle du helst av allt vilja bo? Alltså, jag trivs ju här där jag är. Men det finns alltid någon annan ställe man vill bo på. För när man bor på ett ställe så säger man, ja, men det finns ingenting att göra här. Jag trivs lite ute på landet där det inte är så jättemycket folk. Men jag vill ändå... Jag skulle nog vilja bo i ett villaområde, för då är det liksom... Man har sitt space utan att vara liksom i storstad. Familjen Reino, eller Leila Klauberg som du heter på Storstäppen, frågar... Sneaky Dragons eller Glorious Warriors? Precis. om jag inte är med i Sneaky Dragons så skulle jag lätt gå med i Glorious Warriors / äga den igen, för nu äger jag den på min andra karaktär. Och om jag inte hade varit med i Glorious Warriors hade jag varit med i Sneaky Dragons. Jag älskar mina gamla krigare. Men jag älskar drakarna lika mycket. Det är inte lika mycket... Alltså, jag behöver inte sitta barnvakt, elakt sagt. Eller ja, no offense, men jag slipper sitta barnvakt i Sneaky Dragons. Vilket jag tycker är jätteskönt, både för min stress och oro och allt sånt där som jag hade problem med i en annan klubb. Och vad? Ja, här kommer lite folk. Hur kan jag säga? Men gud! Ja, det är fortfarande Leila Klauberg som frågar. Du måste inte svara om det är för svårt eller så, men försök, vet jag. Kram, Ostis. Ja, kram på dig, Ostis. Nej, men som sagt, det är antingen eller. Jag hade, om jag inte fick vara med i Sneaky Dragons längre, av någon anledning, så hade jag återskapat Glorious Warriors under mitt namn. Men det känns så fel att prata om, men om Sneaky Dragons inte skulle vilja ha mig längre av någon anledning. Alltså, de hade ju säkert sagt varför jag inte fick vara med längre, men då hade jag ju återskapat Glorious Warriors. Men jag hade nog valt Sneaky Dragons alla dagar i veckan på grund av stress, oro och grejer. Alltså, det svarade jag ju på förut. Vad dum jag är. Eller är jag dum? Jag vet inte. Emily Highgren frågar, Highgren, när började du spela SSO? Jag började spela SSO sommaren, undrar om det var 2014 eller 15. För jag köpte inte Star Raider först, för jag... Ja, nej, SSO var inte för mig i början. Innan jag liksom, alltså, hittade saker och ting och visste vad det gick ut på, vad en klubb var och så vidare. Vilken klubb... kan inte prata. Vilken klubb var du med i innan Glorious Warriors? Jag var med i en klubb som heter Steel Heroes. Inte den som finns nu, utan det var den som var innan den som finns nu. Vem känner du bäst på SSO? Jag skulle nog säga att jag känner Leila Cloudberry och Emily Highgren bäst. Och sen så kan det ju variera, så ni kan ju ändra er liksom vad gäller vissa saker som ni gillat innan och så vidare. Men det är er två. Så det blev en unintentional shoutout. STN-13. Favorituppdrag. Allting som har med mörkerryttarna att göra, det är liksom... Jag älskar mörkerryttarna. Jag ska inte spoila för mycket mer än att säga jag gillar uppdragen med... Mörkerryttarna.
Levla eller uppdrag? Man levlar väl när man får uppdrag? Eller har jag fattat det fel? Nej, men du menar säkert levla häst eller göra uppdrag. Eller? Det var en svår fråga. Jag vet faktiskt inte. Det beror väl helt på vad jag är på för humör. För jag tycker det är skönt att levla, för då behöver man liksom... Man kan lyssna på musik, titta på serier och prata med folk i klubben eller gamla klubben eller... Ja, men liksom vad som helst. Men med huvuduppdrag eller uppdrag där vill jag helst liksom sitta själv och läsa liksom vad som händer och så, men... Jag tycker nog det är roligare att levla hästar, för då kan man, ja, men catcha upp med folk som man inte pratat med på länge. Så fortfarande vill ha kontakt. Hint, hint. Favo hästen i stallet, Athena, alla dagar i veckan. Favoms i SSO. Jag tror du menar favoritchamp. Jag brukar inte göra championat, för det är inte min grej. För antingen blir man kallad buggare för att man vinner, eller något i den stilen. Men jag var tvungen att välja. Alltså jag tycker ju om Wild eller Spana, även att jag aldrig vunnit den. Liksom, det är i skogen, det är mysigt och... Ja, men så gillar jag Fairgrounds också, för att det regnar och det regnar aldrig i Star Stable om man inte kör champet. Susanna Mighty Road, du får säga mitt namn. Alltså jag borde läsa innan ifall jag får säga era namn eller inte, förlåt. Om du skulle få göra en häst till SSO, hur skulle den se ut? Hur mycket skulle den kosta? Jag hade... jag vet inte. Jag hade nog bara gjort en Clyde istället, så hade jag varit nöjd. Men vad jag hade gjort är att ändra Shire-hästens bakben när den springer, för det ser så stelt och konstigt ut. Det är liksom så här som på Mustangen, att det ser helt okej ut. Men på Shire-hästen så är det liksom... Det är jättekonstigt. Jag älskar Shire-hästen när de står still, men när de springer det är lite så här... Jag stör mig alltid på bakbenen. Hur mycket skulle den kosta? Den skulle kosta 9,90. På grund av att de är så stora. Och för att jag hade gjort dem så mycket snyggare. Alltså jag hade gjort svansen lite mer... Alltså istället för en klump så här. Så hade jag de här små striperna. Hade jag kött upp. Jag hade tagit upp den lite så att det är lite mer liksom flyget. Så att det inte bara är en klump som... Ja, men på hennes tinker. Jag säger inte att det är fel på dig nu personen, utan bara tinkersvansen, den är ju väldigt stel. Och så hade jag gjort hovarna, alltså hovskägget, lite mer flyget också, istället för att bara se ut som grädde typ. Jag är så taskig, förlåt. Vad skulle den ha för stats och så vidare? I love you so much. Tack så mycket. Vad den skulle ha för stats? Den skulle ha sjukt mycket styrka. Den skulle... vad kan hästen ha? Disciplin snabbt. Den skulle ha uthållighet. Styrka och uthållighet skulle den ha, enligt mig. Som, alltså folk bara, åh, men stora hästar är ju inte lika uthålliga som ett engelskt fullblod. Alltså, engelska fullblod springer... engelska fullblod springer och springer och springer. Det är ju sant. Men... det tar ju minst lika mycket energi att dra tunga saker. Så jag menar, det är ju... För mig så är det typ samma sak. Min häst skulle vara en Clydesdale. Jag skulle göra svansen och manen flygare, även hovskägget. Den här hade haft styrka och uthållighet. Och den skulle kosta 9,90 för att den är stor. För att man måste vara level... Jag hade nog sagt att man skulle vara level 10 eller 12. Och de skulle stå gård, tror jag. För det är liksom... Det känns som en bra miljö för dem. Codonite. Du får se mitt namn. Vad är det bästa med SSO? Varför? Det bästa med SSO är personerna som man... Eller som jag har lärt känna. Och stört den genom... Vårt och tott, högt och lågt, varmt och kallt och allt sånt där. Så har du en dålig dag och du säger det, så kommer de fråga liksom, ja, men är allting bra? Och så kan man säga, ja, jag vill inte prata om det. Så kan man bara lite blygsamt säga, ja, det här och det här har hänt och det är därför jag mår dåligt. Och så ger de en jättebra råd, eller så får de en liksom så här, ja, men vi spelar något annat, och så glömmer vi liksom den här incidenten du haft. Så jag skulle definitivt säga människorna i Star Stable. Nu är det gamla klubben Glorious Warriors som har frågat, men jag antar att det är Stelkramp. Vi kallar henne Stelkramp, hon heter Steel Knight efternamn.
Och jag vet inte riktigt vart det kommer ifrån, men favoritmaträtt. Jag skulle nog säga lasagne, för att vi äter det bara när jag fyller år. Då tröttnar man inte på det och det blir liksom lite speciellt över maträtten. Och som vi går på restaurang eller så och det finns lasagne, då tar jag alltid lasagne. Man kan aldrig göra fel med lasagne. Om man inte har en äcklig, geggig, sörjlig äggplanta mitt i. Fiff. Ja, alltså vi gick till en grekisk restaurang och så var det lasagne och så beställde jag den. Och så tog jag en stor tugga. Och så var det ju liksom så här, det var konstig konsistens. Det smakade inte rätt och hjärnan bara, åh gud vad äckligt. Och så petade jag ut den och så frågade jag mamma, för alltså, jag tänkte inte på äggplantas ut, utan jag bara, vad är det här för äckligt? Ja, det är äggplanta, sa hon. Och så frågade jag, men då frågade jag, vad fasen en äggplanta gör i en lasagne? Lasagne ska ju vara ost, sås, kött, färs och plattor. Och så sa hon, ja men det här är en grekisk restaurang och då har de lite sånt där, sådana där saker för sig. Ja, alltså då nu får vi förklara, men ja, okej. Favoritfärg. Mörklila, mörkgrön. Undrar om jag ska säga mörkblå också. Det varierar lite så här från dag till dag. Jag gillar mörkröd också. Och nu kollar jag på att det är lite ironiskt att jag har rödblått på mig. Med lite brunt. Med lite brunt. Och så vill jag bara säga till er som kanske påpekar det. Att nyansfärger och sånt där på min utrustning kanske inte alltid är on fleek. Men det är för att jag är... Silver! Det låter allvarligare än vad det är, men jag är delvis färgblind på ena ögat. Så att det blir liksom jättekonstigt att den ena ser färger jättebra. Och den ena ser liksom, amen. Men med ena öga så är det här liksom, det är blått och ljusblått. Och sen mitt andra öga säger att det är liksom lite grönt. Så det är jättekonstigt och jag hoppas att det är inget fel på mig. Det ger mig bara mer karaktär. Visa bild på din favorithäst på SSO. Ja, men det är klart jag ska göra. Vilken bana tycker du är roligast / tråkigast? Roligast tycker jag nog Emmas terrängbana. För den är lite svår. Och jag gillar svårigheter. Men jag gillar också Marlies bana. För den har jag kört så många gånger. Jag har inte tröttnat på den än. Vilket jag är lite passionerad över. Tråkigaste banan är kaninbanan. Och vad är det för bana? Kommer inte ihåg vilken bana det är. Men om jag stöter på den så... ska jag påpeka det. Och jag kommer inte på det nu. Hur känns det att vara en drake samt delägare i Glorious Warriors? Helt okej. Jag är ju mest aktiv i Glorious Warriors på helgerna. För att jag vill spendera så mycket tid med drakarna som möjligt. För att jag mår bra av att vara i närheten av dem. För de är så mysiga, så mysiga. Vill du vara en trasig gunghäst eller en flisfylld käpphäst? Stelkramp. Jag känner att en trasig gunghäst kan man ju laga och en flisig käpphäst kan man ju sandpappra upp, så att säga. Jag tror jag hade varit en gunghäst, för de har nog längre levnads... Vad säger man? Större levnadsspann. De lever längre, de tål mer. Fast i och för sig, man kan inte ha hästhoppning med dem. Alltså, kreativa frågor får kreativa svar, så säger jag. Tanja... Friendright frågar, vad använder du för tandkräm i dagsläget? Jag använder Colgate. Jag använder ingen annan. Colgate är och förblir den jag använder. För jag älskar att det gör lite ont i munnen och man känner sig fräsch långt efteråt. Hur mår du? Ja, tack för att du frågar. Jag mår helt okej. Jag kan må bättre, men jag mår okej. Jag överlever. Hur mår du? Vad är ditt största intresse? Spel. Måste jag nog säga, för jag spelar diverse olika spel. Även att jag inte fastnar för dem, så vill jag ändå testa dem innan jag säger bara... Min bror är lite sån, han kan titta på någon annan spel när de spelar och så säger de, ja men det här var inget bra spel. Och så säger brorsan, ja men det här var inget bra spel. Och jag säger, det där ser inte ut att vara ett spel för mig, men jag testar ändå. Och sen kan jag säga vad jag själv tycker. Men jag gillar också att rita och måla. Jag gör det inte så ofta... Men jag gör det ibland. Någon favoartist? Alltså artist, det finns ju konstartist, det finns musikartist, det finns skådespelare, alltså artist. Men favoritartist? Artist? David Draymond, Jason Momoa, nu vad säger jag? David Draymond, Jonathan Davis och
Ivan Woodley, tror jag han heter. Ja, det gör han. Starka sånger, bra sångtexter som inte handlar om rövar och allt annat som är liksom fel med världen idag, enligt mig. Lightning Lake frågar. Du får se mitt namn. Ja, jag antar det. Om du skulle få skapa ett område, hur skulle det se ut då? Då hade det... Jag tackar nej på alla vänförfrågningar jag får eftersom jag inte känner dig. Jag vet inte vad det är för typ av person. Utan jag bara antar att jag är en sån här Sneaky Dragons fan som inte vet vem jag är. Eller hur jag är som person. Eller något sånt. No offense. Fan! Om du skulle få skapa ett område, hur skulle det se ut då? Alltså jag gillar den här frågan för jag älskar att vara kreativ. Åh, det är så svårt. Jag kanske kan lägga upp lite bilder så här hur jag tänker området eller så. Men det ska vara samma tanke bakom hästsportcentret. Att det är ett stort stall med fina tävlingshästar. Men det ska också vara lite som Hills Crest. Alltså det ska vara lite nytt och fräscht. Det ska vara... Oh, shit! Shit! Oh my god! Jag har ingen aning om vad som hände. Tillbaka till frågan. Alltså det skulle vara stora öppna utor. Det skulle vara gammeldags ängar som är såhär tegelstensväggar och lite sådär. Och sen i det här stallet då så skulle man få träffa typ Malin Bajard och massa andra. Jag kommer inte på någon nu bara sådär. Och sen så skulle det vara stora hagar med hästar som går runt liksom av jorvikiska ponjer, welsh ponjer, shirehästar, frisarhästar, engelska förbo. Ja, you name it. Och så ska det vara ett fint, fint försäljningsstall. Och så kan man ställa in sin häst i en av boxarna där. Ja, men alltså stort, fint och grönt. Och, men ändå gammaldags och fräscht. Ja, jag vill också ha lite mer så här western. Att liksom så här lite öken, lite cowboys. Jag menar, de har ju mustangerna. Och de har western trends. Jag längtar efter hackamore trends. För jag är lite sådär. Gillar inte att ha metall i munnen på hästarna. Eller om man har balans i benen istället för tyglarna. Så tycker jag det kan vara okej. Ja, nu gick vi in på något helt annat än frågan. Vad är din drömuppdatering? Ett nytt område som jag har designat kanske. Drömuppdatering. Uppdaterade fjordingar. Uppdaterade tinkrar. Drömuppdatering. Har varit uppdatering av gamla hästar. Men att de inte ska vara liksom... Det finns så mycket man kan uppgradera i spelet. Men saker man ändå inte riktigt vill förändra. Men det skulle nog vara det där nya stället jag skulle designa. Och då skulle det vara liksom riktigt... Skulle det vara fina funktioner, nya funktioner. Boxdörrarna skulle inte bugga till exempel. Om du skulle få döpa en häst till vad du vill, vad skulle du döpa den till då? Då hade jag ju döpt... Alltså jag hade döpt dem till smeknamnen jag har kommit på till nästan varje häst. Den här mustangen jag sitter på till exempel heter ju Silver. Jag har inte riktigt kommit på något smeknamn till denna lilla herre. Men jag tänker Silver från Skattkammer planeten för jag gillar den filmen. För ofta så gör jag ju så att jag döper jag döper hästen till liksom så här, ah, men Silver River. Hästen är lite silveraktig. Och sen Silver River, det är lite lätt på tungan. Men så döper jag den till Silver och då tänker jag på Skattkammer planets Silver. Så då funkar det ju liksom åt båda håll. Andra hästar är ju liksom, jag bara döper dem till någonting som liknar hästen och så kommer jag på något smeknamn som inte alls är likt. Varken namnet eller hästen. Lite som Athena. Jag vågar inte riktigt läsa frågor på den här banan. Jag tror det var en bil men det var ett obehagligt ljud i bakgrunden. Shit, jag fick gåsur. Om du skulle få skapa en klubb med vilket namn som helst, vad skulle du döpa den till då? Glorious Warriors. Felix och Glorious Warriors. Det är mitt klubbnamn. Skulle man kunna säga. Alltså, jag skulle inte vilja se någon annan med mitt klubbnamn så att säga. För det skulle vara så fel och så skulle liksom... De skulle göra fel med klubben anser jag. Alltså jag vill ha min klubb på ett speciellt vis. Saga Highwill. Favorit är som YouTuber. Ja, jag tittar inte på så många. Men Courtney Silverhill, Hailey Rainstorm och Northina är tre som jag följer. Jag har tålamod, men om det smäller så smäller det fort. Jag har ingen aning om hur det går ihop, ni får bara lita på mig. Men som sagt, Courtney Silverhill, Hailey Rainstorm och Northina.
Även mig själv. Fast jag är lite mer så här, jag gör videor till mig själv. För att jag ska komma ihåg mitt Star Stable-år och hur kul jag hade och liksom så. Det är inte för att det ska vara snyggt eller för att jag ska få prenumeranter eller views eller så, utan det är mest för att jag ska minnas vad jag har gjort under året. Du får säga mitt namn, of course, hej Dawn. Men du ska vara hej Dawn. Vilken är din favorithäst? Det är Athena eller Draco. Inte Draco från Harry Potter, utan Draco från Dragonheart. Och om du fick 10 000 starcoins, vad skulle du göra för dem? Jag hade köpt hästarna som jag har funderat på att köpa men inte köpt än. Tror jag. Jag är inte sådär jättemodintresserad, speciellt inte när Star Stable släpper rosa, lila och alltså konstiga utrustningar och kläder och så. Utan jag fastnar för en grej och så använder jag det mycket och sen kommer en ny grej som jag kanske fastnar för och då använder jag den mycket. Så jag är inte liksom så att jag tar på mig någonting bara för att det är nytt. Jag är ingen stor samlare heller, utan det mesta jag har är från uppdrag eller från gamla klubbar där vi hade typ maskerad och sådana grejer. Ha, jag är så elak faktiskt att om jag ser någon levla framför mig eller bakom mig, då tar jag inte genvägar för jag vill inte att de ska veta om att de finns. Jag är tävlingsinriktad, okej? Okay? Ja, men jag ska köpa hästar för 10 000 starcoins. För det blir ett par stycken faktiskt. Om du fick chansen att göra en häst, vilken skulle det vara? Clarysdale? Eller en uppdatering av Fjording eller Tinker eller Nordsvensk. Med riktigt liksom fina färger. Shirehästen i Hillscrest, alltså ni vet så här. Den är brun men man ser ändå så här ljusa tecken på. Alltså jag tycker det är så fint på Nordsvensken när de har så. Och tjejer, hästar och allt möjligt. Hur skulle den se ut? Alltså, det skulle se ut som en Clarysdale gör, fast SSO gillar jag klumpiga svansar och manar som jag nämnde innan. Och jag skulle göra dem lite mer separata, så alltså att det inte är en klump utan att det är flera små. Du får säga mitt namn, Julia East Smith. Du får springa för vad jag blir mitt. Prr, hästen. Ibland lyssnar jag inte mina stars över hästar på mig, jag blir sur. Hur föreställer du dig en öde ö? En öde ö skulle vara en ö som ingen har upptäckt än. Där det bara är liksom djur och natur, där människan liksom inte har varit och byggt stora lägenheter och fabriker och förstör. Vilken är din favoritlåt och artist? Jag kan inte säga artist för jag måste överdriva R-et så mycket. Det skulle vara, min favoritmusikartist är ju David Raymond. Jag har lyssnat på han i, kan det vara 12 år? Annars skulle det vara Rag and Bone Man med Human. Drömuppdatering till Star Stable. Jag skulle säga en allmän uppiffning av hela spelet. Alltså det här till exempel. Man ska inte kunna se under bron. Jag hade också fixat husen inte ser så tråkiga ut. Det ska vara lite mer, vad säger man? Struktur på saker. Men det här är ju typ som Sims, känner jag att de har ju bara pluppat dit saker, alltså stenarna och det här och bänkar och sen marken har de typ sprayat på. Lite taskigt sagt kanske, men det är så jag känner att alltså jag skulle gjort en och sen däcken skulle vara rundare och karaktärerna karaktärerna skulle få en upphiffning också. Om du fick göra ett eget spel, vad skulle det gå ut på och så vidare? Åh, men gud. Det skulle vara ett RPG, alltså ett rollspel. Det skulle vara lite som World of Warcraft, eller alltså såhär. Det finns healers och tanks och riddare, präster och liksom såhär som healar, gör skada, skyddar andra. Man skulle få utveckla en egen karaktär. Karaktären skulle få starka band till sina medspelare slash medhjälpare. Alltså det här skulle inte vara online. Eller jo, det skulle väl vara efter ett tag att man kan spela mot andra spelare. Liksom såhär arena och testa hur bra man är som en spelare och liksom så. Lite kort bara så hade jag nog så. Sen så har jag designat lite karaktärer och rustningar och saker. För det är sån jag är. Mannis0044. Vad tycker du om att hemstallen kan uppgraderas till ett visst antal?
Tycker du det är för lite eller för mycket? Jag tycker både och. Alltså, på min ena karaktär har jag bara 6 hästar. Och då känns det väldigt mycket att ha ett stall för 12. Men det kan ju inte Star Stable hjälpa, utan det är ju bara att jag inte köper så många hästar på den karaktären. Sen så känner jag att man kanske hade... Alltså, jag skulle älska att ha alla mina hästar hemma, men det skulle bli väldigt mycket hästar. För jag menar, Helly Rainstorm har ju typ 80... Jag tror hon har 87 hästar om jag räknade rätt. För jag brukar sitta i lite smyg och kolla på allas hästar och kolla så att de levlar sina hästar och tar hand om dem. Även att de är pixelhästar så blir jag väldigt fäst vid mina hästar. Jag liksom ger dem smeknamn. Jag tycker det är bra och lite dåligt. Jag hade velat ha typ 20 hästar. Men jag menar, det kommer säkert. Vänta bara. För alltså, det var ju lite strul med den uppdateringen. Så. Terrigas Windnest frågar: vart någonstans har du hemstall och varför hjärta och en vigselring? Jag vet inte hur jag ska tolka det, men jag antar att det betyder att du är mig trogen, en trogen följare, så det tackar vi för. Jag bor just nu i Fort Pinta. Varför är för att det finns transport inte långt därifrån, färjorna är inte långt därifrån och jag brukar vara sån så här, att jag brukar ta en utritt innan varje event med klubben och då rider jag liksom från Fort Pinta och det är så himla fina ridvägar. Man kan rida ner på stranden, man kan rida mot Morland, man kan rida mot Vale del Hofyrbro, man kan rida mot Steves. Alltså jag menar, det är fint område. Dock så skulle jag väl vilja ha... Ja, det finns ju i och för sig en liten hage där tjejen och engelska fotbollet står. Blodet. Och Lippin. Men jag bor i Fort Pinta på grund av det. Nicole Longsister skriver: hur kändes det när du var på event med Snake Dragons för första gången? Jag har... Inget jag pratar öppet om, så jag undviker det. Men det är ju alltid så här, när man träffar nya människor så är man ju lite osäker på liksom hur man, vad de anser vara acceptabelt och så. Så jag sa inte så mycket. Vi hade faktiskt micken avstängd första eventet med dem. Men efter det så liksom så tuffade jag till mig och började prata och då liksom, för dem så var det inte så här en stor grej, utan det var så här: åh, nu börjar hon kika fram sitt lilla murmelhår. Hål, inte hår. Elise, vad håller du på med? Nicole frågar: hur kändes det när du pratade med de andra i Sneaky Dragons? Det kändes bra. Alltså, alla var accepterande. De förstod om man inte var så bekväm att göra vissa saker och prata om vissa saker och liksom, om man inte ville säga någonting så var det inte så här: hallå, varför är du så tyst för? Säg någonting. Utan det var liksom, de lät en vara i fred och om man sa någonting så peppar de, eller inte peppade, men de var lite så här: åh ja! Eller, ja nej, så tycker inte jag. Utan att vara nedtryckande, för alltså, alla har ju sina åsikter, men bara för att man har åsikt behöver man ju inte liksom säga till alla andra att de har fel, utan de har ju liksom en annan uppfattning än vad man själv har. Alltså, följer hon efter mig? Favoritmaträtt, det sa jag att det var lasagne. Favoritfärg, det sa jag också. Mörklila, mörkgrön, mörkblå, mörkröd. Alltså, jag gillar mörka färger. The darkness. Ja, folk kommer tro att jag är så hemsk, men alltså, jag har typ så här villain-syndrom, att jag oftast hejar på the bad guys i filmer och sånt där. Om de inte är typ helt vrickade, så att säga. Kommer jag inte på några exempel för det, men det finns ju de som är lite väl extrema i sina ändamål, så att säga. Dressyr eller hoppning? Jag gillar både och. Jag ser ingen film att gilla dressyr eller hoppning. Jag tycker det är liksom lika spännande båda två. Men om jag bara får välja en så ska jag nog säga dressyr, för jag vann en Sneaky Dragons tävling där det var dressyr.
Jag är fortfarande helt paff till hur sjutton det kunde hända, men det hände. Och alltså alla andra var jätteduktiga, jag kände att det gick lite så där för mig. Även att det var kul att vara delaktig eller alltså så, vara med. Så det är inget fel. Hoppning tycker jag också är kul, för jag vann en clear round i Glorious Warriors. Alltså det låter som att jag typ vinner allting och ni får kalla mig kaxig eller så, men jag vinner det mesta jag är med i. Jag har vissa vittnen till det faktiskt, både från min gamla klubb och min gamla gamla klubb och min gammal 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 klubb. Ja. Jag är väldigt tävlingsinriktad. Men jag blir inte sur om jag förlorar, utan jag liksom... Ja men, bra jobbat ni som var med liksom. Och extra klapp på axeln för dig som vann. Godis eller chips? Brås på, jag tycker nog godis kan man variera lite mer i smak och konsistens på. Ska ta en liten. Walking Eagles eller Silversong Vikings? Jag har inte varit med i någon av de klubbarna, så jag anser inte att jag kan sitta här och säga vilka jag hade valt. Men jag kan ju säga att jag känner igen båda namnen. Jag har sett en hel del springa runt och hålla på. Sneaky Dragon samarbetar ju med Walking Eagle, så jag kommer ju få umgås lite med vissa örnar när tillfälle ges. Silversong Vikings hoppas jag är en bra klubb som behandlar sina medlemmar bra. Och amen, att ni valde rätt klubb för er. Har du några syskon i sådana fall? Hur många? Jag har 2 stycken. Jag har en storebror och jag har en lilla syster. Så jag är det bortglömda mellanbarnet, så jag brukar säga. Det låter hemskt och det är hemskt. Hur gammal är du? Jag är 22. Det som är så bra med Sneaky Dragons också, måste jag säga, är att om man levlar eller inte, alltså en nedtavare vad som helst, om man skriver i chatten och inte får något svar från en, och man kommer tillbaka och säger åh förlåt jag var nedtabbad eller jag levlar och så här, då blir de inte arga, utan det är väldigt accepterande så här, ja men jag förstår liksom, jag gör samma grej. Det är inte så här, ja men du ignorerar mig, du är hemsk, du måste ha chatten uppe hela tiden, speciellt för jag loggar in. Jag har haft sådana personer i mitt liv, så. Danis IRL eller Danis IRL. Du får säga mitt namn. 5 frågor. Ja, 1. Vilken färg har du på ditt hår? IRL. Jag har Santeré, men jag har svarta hårtoppar med blåa slingor i look och sidecut. Det är lite speciellt och jag hade kunnat visa er, men jag vill inte visa hur jag ser ut, för jag... Nej, jag känner mig inte bekväm med det än. Vissa gör det väldigt fort, men jag är lite mer försiktig med vad jag lägger ut. Vilken dator använder du? Inte skärmen eller tangentbordet, bara datorn. Egenbyggd. Bits and pieces. Vissa saker är från gammal dator. Vissa saker köpte jag nya och uppgraderade. Och alltså, jag är så här, om någonting i datorn blir för gammalt, då byter jag ut det och använder liksom ändå samma gamla saker. Och sen när de gamla sakerna blir gamla, så köper jag nya. Så jag uppgraderar hela, inte hela tiden, men när saker och ting börjar bli gamla, som jag måste köpa nytt grafikkort. För den börjar krångla när jag spelar vissa spel. Och så måste jag köpa ny hårddisk, för det börjar bli lite fullt. Speciellt man spelar med fraps, hörde ni. Jag har aldrig varit med om att någonting tas upp på datorn så mycket som med fraps. Det också blir kvalitet nu, überbra. 3. Vilka knappar använder du när du spelar? Jag använder WASD eller WASD och Shift. Men det händer att jag switchar till piltangenterna när jag vill göra saker lite svårare för mig. För att göra samma sak om och om igen, det blir väldigt tjatigt. Så då vill jag gärna challengea mig själv lite och köra annorlunda. Hur kändes det när du upplöste Glorious Warriors?
Alltså jag satt och snyftade i Skype faktiskt. Ett tag. Men det känns ändå som att jag har landat i drakarnas näste. Alltså jag hoppas verkligen att de tycker om mig lika mycket som jag tycker om dem. För alltså, jag är så lugn. Jag blir så lugn av drakarna. Alltså, i andra klubbar jag varit med i så har jag varit väldigt så här on edge hela tiden och liksom måste vara väldigt försiktig med vad man säger och vad man gör för någon kan bli upprörd och då måste man sitta och trösta dem och bla bla bla. Och det är riktigt jobbigt att ta hand om. Fem, ditt drömhästnamn. Drömhästnamn. IRL eller SSO, det vet jag inte. SSO. Alltså då är det bara att välja vad jag vill ha för drömhästnamn. Men man får välja fritt, alltså typ death metal. Jag har ingen aning. Vad hade jag döpt dem till då? Då hade jag nog döpt min lipizzaner till Ikaros för det var en väldigt kär häst till mig IRL innan han var tvungen att tas bort. Men han har det bra där han är nu, så det är liksom water under the bridge. Anonym frågar, hur många hästar har du? Jag har 34 hästar. Hur många fullävlade hästar har du? Jag har, då blir det 32 av 34 hästar fullävlade. Men jag har en i level 14 så jag kan levla till level 15. Och den här hästen kommer nog bli level 14 idag. Vilken låt är din favorit? Jag byter favoritlåt väldigt ofta. Jag kan inte fastna för en låt och sen sitta fast med den. Men just nu så är det Rag and Bone Man med oh, jag vill inte säga fel låt. Jag ska kolla vilken det är. Lay My Body Down. Nej, copyright. Pinsammaste du gjort på SSO IRL. Jesus Christ. Jag försöker att inte försätta mig i pinsamma situationer. Men det händer ju alltid. pinsammaste IRL. Jo, det måste vara. Jo, förlåt att jag håller på så här. När jag gick på konstskola ett år så var det en tjej som var väldigt så här. Och hon var väldigt ytlig. Och inte så trevlig mot andra elever och vissa lärare tyckte inte om henne heller. Och så sa hon, kommer inte ihåg vad som hände för jag tyckte det var så pinsamt det jag gjorde. Så jag har försökt att glömma men jag kommer aldrig glömma det. Men hon sa någonting, ja men det här kommer bli jättefint och jag är ju liksom jätteduktig på det här. Så sa jag, ja men det är inte så svårt om man är störst, snygg och bäst. Och hon och hennes kompis tittade på mig liksom, oj! Oj, var kom det ifrån? Jag kan inte ens prata nu, jag tycker fortfarande det är pinsamt. Alltså jag sa, jag ska gå och slå mitt ansikte i trä tills jag slutar rodna. Och sen skolkade jag, eller skolkar och skolkade inom situationstecken. Gick på lektionerna i 5 minuter för att få närvara och så satt jag mig alltid någon annanstans. De 3 sista veckorna i skolan. Oj! Det här kan inte stämma, det gick ju jättedåligt på det här reset. Nu får ni ju ta och ge er människor. Så usch, nej, jag hoppas att jag aldrig får uppleva något sånt igen. Pinsammaste jag gjort på SSO. Det kom fram en till mig innan Sneaky då. Utan jag var med i Glorious Warriors så kom det fram någon och liksom, hej, kommer du ihåg mig? Och så sa jag, ja men det är klart jag kommer ihåg dig, det var du som hade Appaloosa-hästen. Då skrev hon va? Och då tänker jag, oj, är det samma person? Och så går jag igenom mina bilder. För det var en specifik bild jag tänkte på när jag såg henne. Och då visade det sig att det var en annan person jag trodde att hon var. Och det visade sig att jag inte kommer ihåg alls vem den här tjejen som kom fram till mig var. Så jag sa bara, åh men vad kul att se dig igen. Och ja. Det var lite pinsamt men turligt nog så var hon tvungen att gå och jag var också tvungen att gå för jag var på event. Jag ber så mycket om ursäkt men jag har verkligen minne som en guldfisk. Om ni kommer fram till mig och säger, kommer du ihåg mig?
Då måste det vara lite mer specifik vart ifrån ni kommer. Liksom, hej, jag var med i den här klubben. Kommer du ihåg mig? Om du fick välja ett nytt namn på SSO, inte Elise, vad hade du valt? Sabine hade jag valt. Jag heter det IRL också, men det får jag inte. Eller, jag får. Vilken klubb skulle du vilja gå med i? Om jag inte fick gå med i Sneaky Dragons, vilket jag är nu, men i alla fall, då skulle jag vilja pröva Walking Eagle. Så om inte det hade gått hade jag nog varit klubblös eller tagit Glorious Warriors klubbnamnet igen. Så att ni som vill läsa lite om den kan göra det och ansöka om ni vill. Det är inget tvång. Vi är inte så jätteaktiva, men jag vill ändå ha mina gamla krigare kvar. Jag vill inte att de ska hamna i fel händer. Så nu är jag lite i safe zone, känner jag. Vill du skapa egen klubb? Tveksamt. För jag gillar inte att sitta barnvakt. Jag låter så negativ när jag säger så, men alltså, har ni varit med och ni skulle få gå igenom samma sak som jag har i en klubb, då kommer ni också bli lite så här, pallar inte äga klubb eller vad liksom. För alltså, shit vad jag fick sitta barnvakt. Alltså, jag fick konstant hålla koll på chatten så att folk inte skulle göra vissa saker. Även att man sagt till dem till 25 gånger och så gjorde de det då. Och så säger man att men då kommer du få lägre rank och du kommer eventuellt kicka. Så då blir de jätteupprörda och börjar gråta och man är så hemsk. Och man bara, ja men om du hade följt regler hade vi ju inte behövt sitta i den här situationen, speciellt du. Ja, nog om plattor om det. Vilka krav skulle den ha? Inget ålderskrav, men jag hade haft krav på att skriva en bra ansökan. För det är många som typ säger att de har läst regler och att de vet vad våran klubb innebär, hur man ska bete sig och liksom så. Och så skriver de en jättekort, jättedålig ansökan och så tror de att de kommer med. Och då är det liksom så här, va? Din ansökan var en mening där det stod att du var snäll och omtänksam. Jag menar, alla är snälla och omtänksamma med rätt människor i omgivningen. Jag menar, jag är ju snäll och omtänksam. Ofta. Men hamnar jag bland fel människor så blir jag ju inte alls snäll och omtänksam. Utan då kan jag bli sur och tillbakadragen istället. Ditt favoritdjur? Krokodiler. Jag älskar krokodiler. De är så söta och deras ögon och så låter de så där liksom så här jättemysigt och jag önskade mig faktiskt så här krokodilgrejer i julklapp, men jag fick ingen. Men alltså jag är inte otacksam för det jag fick / inte fick eller, men de är så söta. Jag har en ganska stor poster med en krokodil på. Jag vill ha fler. Tips till er som vill köpa födelsedagspresent / julklapp. Krokodiler. Favoritårstid. Vinter fast minus snö. Nej, minus is. Alltså snö har jag inga problem att liksom ta mig igenom. Och jag fryser väl ytterst sällan. Även att det är minus 13 ute så kan jag sitta liksom i linne och mjukisbralla och jag är fine. Men jag skulle kunna leva utan is och halka. Fisk eller kött? Jag äter ingenting från havet. Så jag hade valt kött. Svenskt kött. Som jag vet liksom vart det kommer ifrån. Och att djuren blivit väl omhändertagna utan att få sprutor och liksom övergödda och sånt. Våran granne är faktiskt, alltså ni som är vegetarianer, veganer, varsågoda, ni får vara det. Och jag respekterar det. Jag trycker inte ner, säger inte åt er vad ni ska få äta och inte äta. Och jag hoppas att ni behandlar mig med samma respekt. Men våran granne är en slaktare, så vi brukar få kött från honom. Jordgubbe eller hallon? Hallon måste jag säga, för jag är allergisk mot jordgubb. Bästa barndomsminnet? Det är ju lite diskuterbart vad man tycker är ett barndomsminne. Och liksom så här. Och jag har ju varit med om bra saker och inte så bra saker. Men ett som jag kommer på bara så här spontant, det skulle vara när jag fick min kickbike av min farbror och av min faster. Min farbror och faster var inte ihop utan de sambetalade.
för den där kickbiken. Och alltså jag kommer att jag tjöt, jag hoppade, jag sprang runt med den, jag kramade lådan. Och jag ville bygga ihop den nu. Jag kunde inte vänta till senare. Så då fick de sitta där och bygga ihop min kickback och så sparkade jag runt i farmors lägenhet. Så tur var föräldrarna liksom, de satt på stolarna och tog upp sina tår. Och det var bara jag och min storebror som var födda när jag fick den här kickbacken. Inga små kusiner och små syskon, men alltså, åh vad jag saknar att ha kickback. Jag kanske ska köpa en för vuxna. För shit vad kul det var. Det är fortfarande kul. bästa tv-programmet. Jag tittar inte så mycket på tv. En som jag har följt länge är Supernatural och The Walking Dead. Sen så vill jag kolla på The Breaking Bad och Once Upon a Time och sånt. Men oftast så gör jag andra saker istället. Jag är lätt distraherad. Brun eller orange? Orange tror jag, för orange är lite mer snäll för ögonen, på mig i alla fall. Vilken hälsa du har haft längst utan startis? Det är min nordsvensk Thor. Thunder Prince tror jag han heter. jag köpte den så fort jag kom. Eller så fort jag hittade till Veildale faktiskt. För enda anledningen till att jag egentligen spelade Star Wars var för att köpa Fjording. Och levla den och springa ut med. Men vägen dit var ju lite längre än vad som var planerat. Så då köpte jag nordsvensk för att jag älskar nordsvenskar. Favorithäst i spelet. Athena. Alltså jag älskar alla mina hästar. På något vis. Om de är fina. Påminner mig om en annan spelkaraktär. Fina. Alltså ja. Det finns olika anledningar till att jag äger varje häst jag har. Och också lite därför jag inte har köpt vissa raser. Nu får vi dra ner lite hästen nu. Vad heter din favorithäst som du äger? Och vad är det för ras? Athena. Overo Tovero. Nej! Nej, jag vill verkligen inte starta om. Nej! Det här är det sämsta med Star Stable. Man måste börja om banan. Fuck! Favoritplats i Jorvik. Jag gillar ju Dinodalen även att jag inte är där så ofta. Men då ska liksom dimman inte vara där. För alltså, jag gillar att det är tyst, det är kallt. Alltså det finns inte så mycket att göra där. Men jag tycker det är ett speciellt ställe. Men där man kan hitta mig många gånger. Alltså många timmar om dagen. Om jag inte levlar. Det är i Fort Pinta eller Sevegleby. I Morland kan man nog se mig stå i Cavaletti-avdelningen. Också. Jag rör inte på mig så ofta. Eller i spelet om jag inte levlar. Eller är på event. Har du haft för hårfärger i spelet? Jag har haft blått. Jag har haft svarta dreadlocks med lila lugg. Och så tror jag att jag startar med samma hår som Brigitte Underhand har. Alltså det korta och lite rufsiga. Sen har jag inte ägt så många fler. Alltså jag fastnade för det här röda med tofsen. Jag har haft den sen jag kom in igår, det är det va? Nej, Jarlaheim är det. Eller Heim. Jag tycker inte om att säga Jarlaheim för jag tänker bara på Hitler. Bäst slash sämst med spelet. Jag skulle nog säga att det är spelarna. Det bästa med spelet är spelarna. Det sämsta med spelet är spelarna. Det finns spelare som är helt underbara att ha att göra med. De är jättetrevliga och de förstår om man inte vill prata. De förstår om man inte vill bli tagen på kort. De förstår om att man har en dålig dag. Och så finns det de som skapar bråk. De får andra att må dåligt. De spammar i chatten. De förstör för andra. Jag tänker inte själva spelet är liksom så här. Visst. Jag hade ändrat på vissa saker, men
Alltså det kommer ju säkert så småningom, för tydligen så lyssnar de på sina spelare även att liksom de inte lyssnar. Eller det verkar inte som att de lyssnar. Menar, vi ville ha ett nytt hemstall. Det fick vi. Vi ville ha större garderob. Det fick vi, även att många ville ha lite mer. Men det blev ju jätteproblem med garderoben, att grejer försvann och sådär. På tal om grejer som försvann, så försvann mitt första pris i Civic League-championatet, vilket jag är jättesur för, och jag ville ha tillbaka det. Och de bara, nej men du har väl sålt det. Eller så jag bara, nej jag tror inte jag hade sålt det. Mitt första pris. Favorithästras IRL. Alltså, Fjording, Clydesdale, Nordsvensk, Svenskt Halvblod. Hur många klubbar har du varit med i? Det är Stinky Dragons, Glorious Warriors, Steel Heroes, det gamla Steel Heroes. Jag var med i Blind Stars. Och så har jag varit med i så här klubbar typ. I början så var det mycket så här. Vad är en klubb för något? Vad gör man där? Och så var jag med i en klubb i kanske en eller två dagar. Och så var det liksom så här, men det händer ju ingenting. Vad jag ska i klubb vara bra för? Och så lämnade jag den. Och så gick jag med i en annan klubb. Och så sa de, vi har event nu. Du ska komma nu. Nej, sa jag. Jag ska snart till min mormor och äta middag liksom. Ja, men vi har event nu. Ja, men jag ska snart åka liksom. Förstår du inte? Nej, men. Och så försökte hon liksom argumentera och så lämnade jag klubben. Och jag var en jättehemsk människa, för jag inte ville gå på event, för jag snart skulle åka till min mormor och äta middag. Och så har jag varit med i liksom klubbar som, ja men för att slippa andra klubbinbjudningar. Och så har de liksom betett sig så konstigt liksom. Och de var lite, eller mycket yngre än vad jag var ju. Och liksom, i början så visste jag inte ens att det fanns Sneaky Dragons och liksom sånt här. Att det var klubbar för äldre spelare, utan. Så jag kände mig väldigt liksom så här. Jag spelade ett spel för jätteunga spelare, så jag får skylla mig själv att det inte är någon som är på samma mognadsnivå som jag. Men så hittade man några människor som ändå förstod och liksom så. Och till sist hamnade jag hos Drakarna. Vad händer? Favoritras i SSO frågar. Den jag äger flest av är nog Engelska Fullblodet. Jag vet inte om det beror på modellen eller så, utan det är väl mest färg. Att de har lyckats med färgerna så jäkla bra. Så har den fina gångarter också. Men jag gillar inte att de slänger och flänger så fuck mycket med huvudet. Favorit NPC? Jag vet, haha. Jaså du? Alltså jag hör saker i bakgrunden. Alltså inte i spel. Oh. Inte i spelet, utan. Och jag är liksom ensam här. Men så jag är också helt övertygad om att spöken i mitt hus. Det kanske man ska prata om i ett annat levningshäng. Eller ett levningshäng, jag vet inte, Q&A. Inte bästa barn att svara på frågor på. Favorit NPC är Darko. Tänk inte säga vad han finns, tänk inte säga någonting så. För det är spoilers. Och vissa vill inte ha spoilers, och jag gillar inte att spoila för andra. Även att de vill bli spoilade. Så jag säger bara Darko. Och när ni hittar Darko kommer ni säga att jag är en hemsk människa. Men jag är inte hemsk, jag lovar. Jag är jättesnäll. Anonym frågar. Drömuppdatering. Det har jag svarat på. Alltså. Fast drömuppdatering ska jag nog säga är små uppdateringar i spelet också. Alltså större garderob. Uppgraderade träd. Fixa boxdörrarna som inte flyger åt alla håll och kanter. Mm.
uppgradera gamla hästar utan att man ska behöva köpa nya. Oj, nice. Oj, jesp. Ja, men som sagt, små saker kan ju också vara en drömuppdatering. Att de fixar tränset så att bettet sitter finare på vissa hästar. Lipizzanhästen tror jag den sitter ganska wonky på. Den sitter liksom utan, alltså, den sitter inte ens på hästen. Hackamore. Alltså träns utan bett. Lite finare styrbyglar kanske. Ett par ordentliga benskydd. Nya hår och man och svans uppdatering. Definitivt att om man går till frissan så ska man kunna välja separat man och svans. Och att de även ska uppdatera så att knopparna inte är så kantiga. De är lite mer runda. Att svansen på frisehästarna inte ska liksom snurra sig. Jag har ingen bild på det. Men om ni har någon frisisk sporthäst, alltså nya modellen, och tar knoppar eller någon annan morgon, jag kommer inte ihåg. Men då ska liksom svansen krulla eller så snurra. Och det ser ut som marängsviss eller liksom sockervaddsviss eller... Jag vet inte, det är skitkonstigt. Ja, att det var täppt i näsan. Eller halva näsan, eller... Halva näsan, ena näsan. Vadå ena näsa? Jag har en näsa. Just det, glömde jag säga en gång. Det var en gång då jag... Det var en gång. Då skulle jag åka med den här hissen ner. Eller, ner. Och då tog jag busskortet och försökte hoppa på, men det funkade ju inte. Och jag blev så jäkla arg. Och så märkte jag att det liksom, det var ju... Så här höll jag på, alltså inte ens på hästen. Och liksom så här, varför funkar inte mitt kort, hallå? Och så stod det där, du kan inte sitta i sadeln här. Då hoppade jag av och gjorde samma grej. Och liksom, det funkar ju inte. Och så märkte jag att när jag hade släppt så kom det en hand. Och då kunde jag klicka och hoppa upp. Och jag stod ju säkert en minut och var jättearg på att hissen var trasig. Och jag skrev i klubbchat och bara, hallå, varför funkar inte dinohissen? Och alla blev jätte så här, men hallå, hissen funkar ju, vad håller du på med? Och så efter den här minuten så skrev jag igen då i klubbchat att, haha, jag försökte åka dinohissen med busskort. Ah, jag orkar inte. Oh, men gud, nu fick jag gåshud. Jag är lite rädd nu faktiskt. Eller, det finns ett bra engelskt ord. Unnerved. Hur översätter man det på svenska? Unnerved. Fast så det där är ju fy fan. Oj, nu min... Svordomslis borde jag kallas. Klockan är snart 5. Nej, vet ni vad vi gör? Vi gör så här. Vi fastnar mellan två tunnor. Silver. Nej, nej. Jo, bra. Vi står här vid Swedenborg. Nej, hästen, silver. Gör så här. Jag, silver och Swedenborg. Hästen, vad gör du? Vi tackar för att ni kollar på den här videon. Om ni har fler frågor så är det bara att skriva i kommentarerna. Så kanske jag gör det i en annan levelingshäng. Eller ja, Q&A. Eller så... Ja... Eller så kommer det en bild på Instagram. Och då ska vi vara lite fina här. Aj! Ah, yeah.